Du kommer snart tillbaka till oss, Niklas. Du kommer att känna dig frisk och utvilad. Och jag vill att du kommer ihåg precis allting som jag har sagt till dig. När du känner dig redo så vill jag att du räknar till 5 tyst för dig själv. Och sedan så kommer du tillbaka till oss. Hur känner du dig, Niklas? Helt okej. Vad bra. Du har lite problem med färgseendet, Niklas. Stämmer det? Ja, jo, lite. Men hur vet du? Jag hade bara tänkt att vi skulle göra ett litet experiment här. Vad skulle du säga att Mia här har för färg på sin blus? Hitler. Förlåt mig, vad sa du, Niklas? Hitler. Niklas. Jag frågade vad Mia har för färg på sin blus. Vad skulle du säga att Mia har för blus? Hon har en Hitlerblus. Det här med hypnos, det är inte så svårt som många tror. Det är ju lätt för dig att säga. Just det. Nej, vi kanske ska få lite jobb gjort, så du kan väl springa ut i köket och kolla om Otto behöver någon hjälp. Genast, ers majestät. Jag vill att du lyssnar väldigt noga på mig nu. Och att du kommer ihåg allting som jag säger. Föreställ dig att du befinner dig på en trygg plats. Jaha du, Niklas. Tryckeriassistent. Jag vet. Sjukt flummig titel. Ingen man har nytta av på krogen direkt. Nej, det kan jag väl tänka mig, men lönen betalar väl ändå hyran? Får jag hoppas? Skämta inte. Du! Vad är den heter? Just Otto! Lite till, va?
Schyssta. Nej, men allvarligt talat. Lyssna på mig nu, Niklas. Satsa på någonting annat medan du fortfarande kan. Det finns till exempel väldigt mycket intressant att syssla med i mitt yrke. Vadå? Jobba med människor? Gud, så tråkigt. Jag tycker du är modig, Niklas. Tycker du? Tack. Ja, det kan ju gå lite vilt till där nere på tryckeriet ibland. Stoppa pressarna! Nej, jag menar att du kom hit. Att du är med på den här grejen. Du har ju ingen aning om vad Oskar säger åt dig att göra. Mia. Vad menar du? Ja, men du vet. När han kör sin grej liksom. Nu försvinner du. Nu kommer du tillbaka. Hitler! Va? Mia? Men hypnosen fattar du väl? Niklas, jag vill att du glömmer bort precis allting som Mia har sagt i undermiddagen ikväll. Alltihop. Du har druckit några glas vin och du börjar känna dig trött. Du kommer tillbaka till oss nu. Förlåt mig. Från och med nu så pratar vi inte mer om hypnos. Inte när Niklas är med i alla fall. Det hjälper inte behandlingen att du ska gå runt och göra honom förvirrad. Tvärtom, det kan förstöra flera dagars arbete. Fast det kunde inte du veta, men... Men du kunde ju ha frågat mig först innan du... Förlåt. Förlåt, jag... Jag borde ha... Hur som helst så får han inte veta någonting. Från och med nu så håller vi oss borta från ämnet hypnos när Niklas är... vaken. Okej? Okay? Mia, det är lugnt. Det är inte alls lugnt! Du hjärntvättar honom ju! Lugna ner dig, du... Du tror inte att jag har kidnappat honom? Förlåt. Det känns bara så fel att lura honom på det här sättet. Men vi lurar honom inte. Eller?
Kanske lite. Men det är inte som att vi ljuger för honom. Nu pratar vi inte mer om det här och så fortsätter vi bara som vanligt. Som vanligt? Hur kan vi fortsätta som vanligt efter det här? Mia, det... Du fick honom att glömma allt jag sa, Oscar. Bara sådär. Du vet att han kan stämma dig om han får veta. Han kommer inte att få veta någonting. Du måste berätta för honom, Oscar. Han kanske går med på behandlingen om du bara berättar hur det ligger till. Det du håller på med. Jag vet inte. Vad är det? Inget. Jag hörde inte när du kom. Oscar? Mia, jag vill att du kommer ihåg precis allting som jag säger till dig nu.
God morgon, min sköna. Jag sa du var glad att röra. Föredrar ers höghet en sur psykolog till frukost? Var har ni gjort av Niklas då? Jag har inte sett honom. Otto. Otto, skulle du kunna springa ut och kolla nu? Kan ni? Där är du, Niklas. Ta dig en kopp så kan vi sätta oss på terrassen och komma igång. Ni kan lägga av nu. Jag vet vad ni håller på med. Jag hörde allt igår. Och jag såg när du... Niklas. Jag förstår inte vad det är du pratar om, men om vi bara sätter oss ner... Sätter oss? Vadå? Så du kan göra en grönsak av mig också, eller? Sorry. Oskar, vad är det han pratar om? Mia, lyssna inte på honom. Jag sköter detta. Kommer du inte ihåg alls? Du stod där och han bara kom så här. Och du bara... Minns du inte ens boken? Stanna! Jag har ringt polisen. De kommer snart att spärra in er allihop. Spring när jag säger till, okej? Niklas, jag förstår att du är väldigt förvirrad just nu. Om du bara följer med mig ut så lovar jag att jag ska försöka hjälpa dig. Vadå? Som du hjälpte henne igår? Tror jag hoppade. Nej, backa! Annars ringer jag polisen igen! Niklas... Du förstår inte. Jag skämtar inte! Backa, sa jag! Vi har ingen täckning här ute! Please!
sätt dig ner här. Jag kommer tillbaka alldeles strax. Jag ska bara fixa. Bara sitt du där. Lugna dig, Niklas. Jag försöker bara hjälpa dig. Men varför just jag? Jag vet inte varför jag är här. Jag vet inte ens vad här är någonstans. Du är färgblind. Inte sant, Niklas. Men jag kan bota dig. Med min behandling så vet jag att jag kan bota dig. Ingen har någonsin gjort det förut. Men jag vet att vi kan klara det. Men då måste du samarbeta med mig, Niklas. Förstår du inte? Allting som jag har jag gjort för din skull. För ditt eget bästa! Har jag bett om din hjälp? Har jag bett om din hjälp? Vem fan tror du att du är? Du vill hjälpa folk. Men om de inte tycker som du, så måste du rota runt i skallen på dem. För deras eget bästa! Du hör ju själv hur sjukt det låter! Och hon då? Är hon också färgblind? Eller hjärntvättar du henne bara för nöjes skull? Ja! Du är avskedad. Mia, packa väskorna. Vi måste härifrån fort som vi... Mia! Mia!
Ge mig den. Förlåt, det var inte meningen att... Bara öppna dörren, Mia. Snälla. Det är inte så illa som det ser ut. Hade jag kunnat börja om hade jag gjort allting annorlunda, men... Men jag hade inget val. Jag vill inte att du ska gå med. Du får inte. Om du försvinner så vet jag inte vad jag gör. Förlåt mig. Jag förstår, Oskar. Du ångrar att det inte gick som du ville den här gången. Annars hade du väl fortsatt som vanligt. Mia. Jag har gått och trott att du älskade mig och att... Och att allt var som vanligt, men du... Du... Kan du berätta hur vi träffades, Oskar? Jag har alltid tyckt att det var en konstig grej att inte komma ihåg. Om man får välja att komma ihåg det, alltså. Jag vill höra det från dig.
det jag hoppades på att du kunde svara på, Oskar.